Jag heter Matti Sillings. Jag ska köra spoken word. Spoken word är... Du skriver en text, sen framför du den på, på en scen. Och du levande gör den med din kropp och din röst. Hej! Hej. Vem är du? Jag är Mattis Sillings. Jag är alltid lika nervös. Det spelar ingen roll om det är 3 personer eller 300 personer. Jag är alltid lika nervös. Hur dum får man vara? Det känner jag. Som utsätter sig för det här. Scenen är din. Tack så mycket. Thank you for the language. I will make it mine. It may take 2 to tango, but it takes 3 to double bug. Du, jag och språket. But the words are mine to use, abuse, seduce. Thank you. How to conquer a language. Eller hur man konkar ett språk. It's the same lame game I play with the words you gave me. The ones you took from those who fought for the right to use them. Tack för orden utan borden. De är mina weapons of mass communication. It's awesome, word up. Och ordet är uppe, för det hänger som oslipade blankvapen över oss. Och det står oavgjort mellan pennan och svärdet. För språket är det med det högsta värdet. Och jag vill göra this language mine. Jag bänder det, jag böjer det, jag bryter på mitt eget fine. And I like the important bits. Those for informanter och inte petitesser som sprits av språkpedanter. Vi konkar det här språket och vi spinner det in the web of misskommunikation. Den inbitna tron på att makten har språket. But we got the information så vi kan starta bråket. And we call it globalization. And you're not quite sure really what that can means på riktigt, va? Egentligen har jag ännu inte funnit språket. Jag har bara hittat orden. Jag har inte heller funnit meningen. Bara meningarna. Så jag greppar dem hårt. Tills until my knuckles bleed. För när orden tar slut. Då tar nävarna vid. Intelligent underhållning, kan man kalla det det? Ja, det kan man nog göra. Mattis, när folk kommer på den här scenen och gör saker liknande det du gör så brukar jag alltid prata om vad som är svårt med den här konstformen. Jag finns ingen anledning att prata med dig om de sakerna för du har sån fruktansvärd koll på allt det. Du är så otroligt bra, det här är bland det bästa jag har sett. Jätteimponerad, därför att du kommer in och håller ganska låg profil och när du gör ditt framträdande så har du allt i full kontroll och du har oss alla i sånt grepp så man slutar nästan att andas. Superstar, ja, verkligen. Det här är timing, fantastiskt. Faktiskt. Framförallt så gillar jag i slutet, för det är precis det handlar om. När man inte kan uttrycka sig i ord så blir det slagsmål. Och jag säger så här att jag tar inga risker, utan jag säger ja. Jag säger ja! Jag säger ja. Välkommen tillbaka! Tack så mycket. Grymt bra, måste säga. Det här var absolut bland bästa sättet i den här genren. Och jag bara känner att, vad jag vill se han igen. Jag skulle vilja se en hel kväll med han. Alltså, förstå.